Baby! Hej, hej! Hej, draken! Tåg! Ja, snart kommer tåget. Ja. Undrar vad det kommer med den här gången. Jag vet inte. Åh, nu kommer tåget. Ja, titta! Oj! Titta! Ja, titta! Vad är det på tåget? Ankor! Ja, visst. Titta! Oj! Oj! Många ankor! Ja, väldigt många ankor. Vilken färg har ankorna? Gul. Ja, just det. Gul. Ja. Vet du vilken som är störst då? Det är den. Ja, visst. Den här är störst. Den är störst. Och draken, vilken anka är minst? Titta, oj, oj, oj. Det är den här. Hej, lilla ankan. Ja, visst. Den ankan är minst. Ja. Den här är störst. Ja, just det. Så. Sen kommer den här. Så. Och sen kanske den här. Så. Ja, nu då, draken. Nu tror jag den. Ja, visst. Så. Nu tror jag den. Ja, visst. Och den här. Titta. Och så lilla den. Ank, ank. Vad fint, draken. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Ja, titta. Sju ankor. Sju ankor. Ja. Vilken fin samling, draken. Ja. Då var det dags för tåget att åka igen. Hej då, tåget. Hej då, tåget. Hej då. Hej då. Hej då, draken. Hej då!